The defendants were members of a small group they called the Crusaders. They formed a plan for violent attack. They considered a variety of possible targets, including churches and public officials who'd expressed support for Somalis, as well as landlords who rented to Somalis. 3 män har gripits i USA för att ha planerat att spränga en lägenhetsbyggnad i Garden City i delstaten Kansas. I huset finns bland annat en moské, men det är också hem för mer än 100 personer, varav många är somaliska invandrare. Männen ska vara del av en extremistisk milisgrupp som är starkt antimuslimsk och rasistisk. Gruppen ska också ha skrivit ett manifest som skulle släppas efter dådet, där det bland annat ska ha stått att attacken skulle väcka människor. Gripandet föregicks av en lång polisutredning. These charges are based on 8 months of investigation by the FBI that is alleged to have taken the investigators deep in to a hidden culture of hatred and violence